Ibland stannar tiden upp. Det händer inte ofta under en livstid, men när det händer så förändras vi för alltid. Jag fick på nära håll se vår pristagare fängslas i sin egen kropp. Hållas gisslan av nervtrådar och muskler som krampade med obeskrivlig smärta som följd. Men trots sin obotliga sjukdom släppte han aldrig sin dröm. Drömmen att en gång få utöva det yrke som han älskar mer än någonting annat. Yrket att vara ishockeytränare. Sportspegelpriset delas ut för 16:e gången i år. Det går alltid till en människa som betytt mycket för sin idrott. Årets pristagare har betytt mycket för många. Björn Hellqvist är 37 år och tvåbarnspappa och han har alltid haft ishockey som sitt stora intresse och som så småningom också blivit hans yrke. Men för 2 år sedan tvingades han att sluta som tränare för Rögles ishockeylag. Det var många som var ledsna och grät. Jag har jobbat länge med många av spelarna också, så att det är fullt förståeligt att de blev ledsna, precis som jag var ledsen. När det hände så tror jag inte riktigt jag förstod Parkinson och vad det innebar. Och nu när han har lagt av som tränare så har det påverkat mig rätt mycket faktiskt. Det är inte samma sak utan honom. Han betyder oerhört mycket för mig. Kramperna och skakningarna blev honom övermäktiga. Han hade drabbats av Parkinsons sjukdom. Brinner inne i händerna. Den är ut. Den neurologiska, progressiva och obotliga sjukdomen hade besegrat honom. Men det var bara tillfälligt. Ett år senare hade man till slut lyckats hitta rätt i medicineringen och Björn Hellqvist vågade och valde att göra ett försök att bli tränare på elitnivå igen. Den här gången i Malmö Redhawks. Och han har lyckats. De säger att man ska göra det man tycker om i livet, även om man är sjuk. Idag har jag ju skitkul när jag jobbar. Björn ägnar all sin kraft åt Skånederbyt Malmö mot Rögle ikväll och vi är väldigt glada att hälsa Anna, Björns fru, välkommen hit för att ta emot priset. Tack. Det här betyder jättemycket för Björn. Han är jättestolt och glad och tacksam att han får göra det han älskar igen. Men jag har med mig en hälsning ifrån honom. Ja, vilken fantastisk stor ära. Tusen tack. Det finns många som ska tackas. Jag är så himla tacksam. Jag är så himla glad att jag bara är tillbaka i sporten igen. Men framförallt vill jag tacka min familj, Anna och mina två tjejer, Ebba och Moa. Jag älskar er. Sen finns det många andra som har hjälpt mig under min tunga tid när jag var dålig. Som har hjälpt mig tillbaka, som också förtjänar tack. Sen förtjänar alla som har stöttat Shaking Generation, både med pengar och arbete. Så att jag är så jäkla tacksam för alla som har ställt upp. Tusen tack.